Åh, men nu kan jag äntligen bygga mitt hustak. Jag ville bygga det av petrified wooden slabs. Men vänta, kan man... petrified wooden slabs brinner ju inte. Men kan man sätta dem... Kan man göra petrified wooden slabs och sen göra det till hel block? Och sen så brinner de inte. Tror det. Har du en flint and steel, Ströjen? Nej, men det finns säkert i min källare. Jag kommer bort hit så kan vi göra ett test, du och jag. Nej, jag är bakom också så hela jag hänger på. Hela kommer brinna ner. Vad sa du, Kraften? Jag är bakom också så jag hänger också på. Ah, ja. Det är in i det stora jävla slottet, typ. Vi ska bränna ner hela minebyn. Nej, hoppas jag inte. Nej. Men vi kan bränna ner den där stora skylten där det står att jag inte får bista sig nu. Strugan, vart är du? I min källare, jag kommer upp. Okej. Ni har fixat så här reliker av er gamla mur. Det ser jättesnyggt. Han är redan hunnit bygga om en mur. De har byggt muren och sen byggt den igen och sen har de detaljerat den. Vem har tagit bort min skylt som stod här? Det stod något coolt här. Jag glömde av vad som stod. Jag tror det kan ha varit Robtech. Han stod här uppe och såg lite suspicious. Men alltså det enda som finns är en hård jävla säng. För att den var gjord av wool och sten innan. Ja, men nu är det ju en riktig säng här. Ja, den var gjord av wool och slabs innan. Jag vill testa nu, Lukas. Okej, är det där... Det där är slab och det här är inte slab. Tänd eld på båda. Den slocknade. Okej. Så det vi har lärt oss av det här är att jag ska byta ut allt mitt trä till wooden slabs. Så det ska jag gå och göra nu. Ja, vi vet ju inte vem 80BK stora pyromaner. Ja, den som tände eld på skogarna. Nej, det är lite... Det är lite fundersamt. Det är lore. Men det är ju ni, eller hur? Nej. Jag var inte ens där, så... Nej, men alltså, det var ju Lukas. Det har ju alla sagt jag till. Alltså, jag är oskyldig på alla sätt och vis. Vadå bed is occupied? Va? Det står det. I din säng? Ja. Har någon tagit din säng? Det ligger ingen i min säng. Vad är det? Jaha, jag låg i min säng fast jag inte låg i min säng. Ah, okej. Okay. När jag satte spawn point. Ja, tack för veckans gameplay. Nej, men bra. Åh, Z:an i chatten. Jag vet vad det är kodord för. Ja, jag måste bara springa till min säng. Jag måste springa hem och crafta den. Eller så skulle jag bara kunna logga ut lite snabbt. Aj! Okay. Det spånade en gubbe i min säng! Aj! Aj! Okay, men jag dör! Nej! Medan du håller på med det så... Oh my god! Oh, 1,5 HP. Okej. Creeper. Okej, nej. Oh, nice att det precis får utanför mitt hus, kan jag säga. Okej, gör den din säng och sen får du sleep paralysis demons istället. Okej. Så då. Så ska jag lägga det här. Okej, nu sover jag. Aj! Nej! Aj, hjälp mig! Jag dör! Oh my god. Jag får inte sova. Nu kan jag mer mat. Okej, jag lämnar, ni får sova. Okej, nu blir det. Direkt när jag lämnar. Ja, fan, vad gör man nu? Att man bara fortsätter bygga något. Ja. Här var det skoalt om vi någon gång byggde en PvP-arena eller någonting och sen körde typ något PvP-event eller något. Ja.
Det vill jag ha. En arena. Ja. Vi bygger Thunderdome. Vi måste göra det innan beta 1.8 för att då blir det långsam healing. Mm. Det var typ dubbelt så dyrt att bygga sitt hus i slabs. Men det är värt det. Ja. Då vet jag att jag inte kommer bli attackerad av vad sa du? Pyromanen? Nej, pyromanen. Ja. Och det BK-pyromanen. Men två skogar är ju brunt upp. Det är läskigt. Yep. Wonder who it can be. Det måste ju vara någon bugg, eller? Det är inte någon typ lava-pöl någonstans i närheten. Typ under marken. Det finns väl inte lava-pöl? Jag tror det. Lyckas. Ja, det kanske jag gör. Wonder if what would happen if Otibeko-pyromanen... Du, det är ju faktiskt... Oj. Du! Men alltså jag trodde... Varför går det inte att ta bort elden? Alltså vad gör du? Du bränner upp mitt hus! Du bränner upp mitt hus och... Det är chill! Det är chill, lyckas! Kasta vattnet! Men ska ändå byta till slabs, det är chill! Men mitt golv! Det är chill, jag donerar! Jag har flera stacks chill! Jag har flera stacks, det är chill! Nej! Men det är ju fiff! Nej! Åh nej, vad händer nu? Oh! Nej! Mina saker, plocka upp mina saker! Nu brinner skogen! Strugen skogen bränner! Nej! Det kände jag hugger bort. Strugen! Oh my god! Skogen brinner, strugen. Skogen brinner. Hör du det? Nej, jag fixar det. Oh my god, mitt golv är helt borta. Nej, du vet hur mycket wool jag har. Har du grey wool? Har du det? Ja. Va? Ja. Var är mina grejer någonstans? Kan jag få tillbaka mina grejer? Jag har inte dina grejer. Men chill, hämtar wool. Vet du vad? Brann alla mina saker upp också. Det är chill, jag kommer med compensation. Alltså jag måste fixa en rail från mitt riställe till spawn. Ja. Jag försöker ta mig till för att se vad som har hänt, men det tar till evigt. Kraften, du måste komma tillbaka innan du missar det igen. Ja, just nu. Kan du se mig? Kan jag se dig? Eller är jag osynlig för dig? Jag står precis framför dig just nu. Alltså, hej. Tja. Så mitt hus är halvt borta. Det är bra. Som är kvar är det som är gjort i slabs. Det är bra clickbait. Och... Lukas tänkte, det är bra clickbait. Jag ska skriva ner det här i town centret också. Nej, men det är bra clickbait. Mitt hus brinner ner. Jag ska inte clickbaita. Men det är inte clickbait, det är true. Så det var den här skogen som brann också ner? Ja, precis. Den brann ju förut, men den gick åt det där hållet förbi det här slottet också. Men nu slottet var ju. Men, kraften. Ja. Vi hade ju kunnat, jag vet inte hur ni ligger till finansiellt, men vi hade kunnat påbörja. Jag har ingen vapen. Helt gäng. Alltså, jag har typ mindbytet totalt av 2 stacks järn typ. Men, ska vi välja någonstans och börja bygga på en järnväg? Det skulle behövas, för det är lite drygt att gå fram och tillbaka. Ja, ingen aning vad han bygger. Nej. Jag bara står och kollar när ni gör. Jag har ingen aning vad vi pratar om. Men... Du får kritisera hans hus så mycket du vill, för du är väldigt bra på att bygga. Ja, det sista vet jag inte, men... vad tycker du om hans fina öppning här? Ja, det... Det ser ut som en iron golem som bara gått rakt genom väggen och gjort en öppning. Alltså för att vara beta så antar jag att det funkar, men... Men du, jag förstår inte hur du har gjort så. Ditt hus ser otroligt för att vara beta. Ja, det... Jag har aldrig någonsin sett ett hus i beta som faktiskt ser ut...
som om någon hade kunnat bygga det i modern tid. Det var lätt... alltså när vi uppdaterar till hög, alltså sin version, vi, allt kommer ju se trashet. Förutom kraftans hus. Men då var det så här, jag hade en idé hur jag ville bygga huset, sen var det bara liksom så här, när jag försökte bygga så bara, jaha, ja, det här kan man inte göra i den här uppdateringen. Jaha, det här kan man inte heller göra i den här uppdateringen. Jaha, slabs finns inte i den här uppdateringen. Så det bara, det känns bara att, men nu finns det slabs. Ja, det är sant. Så nu skulle jag kunna fixa till lite med mitt hus. Mm. Det är natt. Uh-oh. Ni borde ha någon, har ni reservsängar? Någon måste komma och kolla på när jag går och lägger mig så ni kan väl se när jag får mördaren. Kan ni vakta mig i min sömn? Okej, okay, jag har en säng på mig så jag kan sova över ditt hus. Ja, ah, tack så mycket. Lägg dig mitt emot här så du kan se mig vakna. Där, så. Det är perfekt. Nu, vad ska du få se här? Det är kul också om det är bara du som vaknar inte jag. Men jag vet inte varför det blir så. Jag... Oh, där! Oh. Är det väck nu? What? Vaknade du också? Nej, jag vaknade för att jag ville se. Då vi lägger oss igen. Det var när alla började sova som jag vaknade. Huh. Lukas har sömnproblem. Ja, jag har ju det. Och jag tror det var en som kom in i huset. Du kan gå och lägg dig. Vänta, kan vi byta säng? Kan vi byta säng? Okej, visst. Ja, då blir det. Va? Okej, okay, jag kanske inte får ha den där. Ingen aning. Vi flyttar den in i sovrummet. Där ska jag bo. Oh. Okay, så att jag måste, jag får inte sova i min säng utan jag får sova i alla andra sängar. Yeah. Så en creeper precis. Oh! Creeper. Han är på mig så du kan backstabba honom. Ja. Yeah. Det kan. Jag vågar inte riskera en annan så nära huset. Det är förståeligt. Just det, nej, man kan inte göra såna släpp. Man måste ha clean stone. Nu blir det ju bara cobblestone slab som man bygger dem så. Japp. Ja. Jag har sten på mig, har du bara. Eller som... Oj, du bara har sten på dig. Man kan inte göra redstone ljus än. Right. Lite osäkert. Man kan ju med redstone board, vänta, finns det knappar? Om det finns knappar så borde man nog kunna. Det fanns inte knappar vad jag ser. Okay. Eller kanske stenknappar. Har ni sten på er? Kan ni testa craft en knapp? Nej, det funkar inte. Om man inte gjorde det på något annat sätt. Jo, det finns. Jo, det gör det. Just det, man just. Knappar. Man gjorde knappt så förr. Hur då? Är det två bred? Två uppåt liksom. Ja. Man kanske skulle kunna göra röd just då. Ja, man kan ju göra på det gamla sättet som inte GK gjorde med... Du åker och hamnar på en trapdoor. Mm. Finns det trapdoors? Det finns. Tror jag. Kolla. Nej, det gör inte. Eller? Om man inte gör det på något annat sätt. Nej, kanske inte finns trapdoor. Vi kanske inte kan göra någonting än. Nope. Vad ska vägarna gå sen nu då? Var börjar de någonstans? Vad menar du? Alltså vart den ska eller... Eller där? Är det detta som kommer vara tågstationen sen? Eller har jag missuppfattat vad detta är för någonting? Ja, det ska vara. Okay. Förmodligen är det sån här kliver man på liksom. Okay. Nu ska jag sova.
Och den här gången ska jag inte drömma mardrömmen. Är det sockerbär? Sover jag just nu? Ja, dock så ligger du på marken istället för sängen. Vart ligger jag nu? Nu sprang du medan du låg ner. Så nu ligger du precis bredvid. Vänta, kan jag se det här om jag... det står att jag ligger i sängen. Men jag står upp för mig. Hallå? Jag har aldrig sett den här buggen ut. Du ligger ner medan du springer. Vad händer om jag crouchar? Då crouchar du fast du ligger ner. Okej, men du lägg dig i sängen. Lägg dig i sängen, lägg dig i sängen så det blir natt. Ja.